Tack, fru president. Gruvnäringen har blivit en het fråga i flera av våra nordiska länder under den senaste tiden. Det sker en ökad efterfrågan på naturresurser runt om i vår värld, samtidigt som vi också ser en ökad konfliktnivå. En ökad konfliktnivå gentemot andra intressen som urbefolkningens intressen, natur och miljön och ekosystemen, men också gentemot besöks- och turistnäringens intressen. Håkan Jonsson, Samiska parlamentariska rådet, han pekade på ett väldigt initierat sätt på den risk och de farhågor som man upplever ifrån den samiska delen från ursprungsbefolkningens sida. Det är därför, fru president, som det är så viktigt att det förslag som mittengruppen kom med vad det gällde tydliga kriterier och som har arbetats vidare i näringsutskottet för en hållbar nordisk gruvnäring, att det antas vid det här mötet. För förslaget, det handlar om en hållbarhet. Det handlar om lönsamma näringar, samtidigt som dessa ska paras med sociala och miljömässiga hänsyn. Och i det här sammanhanget är det värt att påpekas också vikten av att investerare ersätter för brytning, för efterarbete, för att tillvarata det spill och det avfall som det kan generera. Jag yrkar därför bifall till näringsutskottets förslag. Det handlar om att upprätta kriterier som vi har hört tidigare talare Arto Pirttilahti nämnde. Det handlar om att upprätta kriterier för en hållbar nordisk gruv- och mineralnäring i form av en deklaration där hänsyn ska tas till natur- och vattenskydd. Och vattenfrågan har ju redan varit uppe här genom att Åsa Torstensson lyfte den frågan. Miljö- och naturresursministern bejakade också den synpunkten och vikten av att titta på vattenfrågan specifikt. Det handlar om att hänsyn tas till urbefolkningens rättigheter, till gruvarbetare, till näring. Ja, till alla de här frågorna och framförallt att alla berörda aktörer är involverade i detta fortsatta arbete. Så bifall. Tack.